Sorry för att jag glömde att spela in, men nu ska vi landa de här stället för att vi fick dem i koordinaterna. Vi fick bli vid varandra. Coolt, va? Ja, det var coolt. Men Lucas fick den sämsta delen av Misty. Jag fick den bra delen av Misty plus det här ön och sådär. Så att jag fick sämst. Ja. Och jag plus har jag inte... Du fick hela skateboarden här också! Ja, det var det jag sa. Men jag lyssnade inte. Och du fick faktiskt en bil. Eller ett fordon som jag fått. Men du fick ju high ground där också. Oj, high ground. Riktigt. Ja. Jag tror jag droppade upp sig och visst. I och för sig, jag kan ju också ta high ground, men... Det är folk som landar här. Ja, det är folk som landar här. Jag tror inte. Shit, det är, det är jättemånga som landar på min sida. Det är tre, det är en på min sida. Tre ser jag, men det är fyra. Och det är en på mig, och den på mig. Ja, oh, precis bredvid mitt hus. Nu kommer jag ju dö. Falla. Är det en challenge här eller? Ja, det är det. Man ska ta kistor och unboxar. Men den är klarat. Åh. Och jag ser en nära mig på min sida. Ja. Det var ju min sida. Okej, jag är knock, ja. Jag har också knock. Eller jag har 11 minuter. Jag har också knock. Där är han. Titta runt och se ifall du ser han. Jag ser honom. Nej, han är på mitt ställe, han jag såg. Okej. Nej, jag tittar skjuter, han är på väg mot dig, William. Åh, oh, nej. Jag är på väg efter honom. Vart är han? Jag såg honom springa ner här nyss. Jag frågar vägen. Vill du ha den... Vänta, vill du ha den där? Han kommer, där är han. Han kommer upp jag mig. Jag får inte ta den, William. Han kommer upp mot mig. Han är i mitt hus nu. Okej, han tog sig. Jag sa det. Han tog kardet. Mot dig, sa jag. Han tog kardet, jag hörde det. Jag är på väg, William. Jag ska luta sen, men jag är på väg mot dig. Han är där nere. Ser han? Han är korrekt, sätt dig. Så jag träffar inte han. Okej, tack. Jag kunde ha tagit han, men alltså... Får du slänga dem där, William? Släng dem. Jag kunde faktiskt ha tagit han själv, men alltså du hjälpte till, så det är bra. Jag gjorde typ all skada på honom. Ja, men jag skulle också ha klarat han. Ja, jag går och lootar min sist. Jag får fortfarande inte loota min del. Det är bra att vi var så nära varandra. Mm. Vem skulle säga vi nära varandra då? Hunting rifle. Hunting rifle. Ja, det är ett fiskespö. Det är bra. Ja, det är jättebra. Alltså, kan jag få... Vet jag inte varför jag fick... Är det en bra person? Jag vet inte. Han bygger ganska mycket. Ah, shit! Vänta lite. Håll dig ifrån. Jag kommer. Håll mig ifrån. Jag ska försöka. Jag är på väg. Jag är här. Nej! Han bränner mitt hus. Usch. Taskigt. Bra 10. Jag har inga byggmaterial, jag kan inte bygga. Jag har inte heller så mycket bygg. Snyggt där, bra. Knocka båda, eller döda dem. Fick du dem? Ja, jag slängde granater på dem. Men någon hade inte shield, en sniper och någon hade ingen shield. Och kolla, det är flugor där, William. Va? Två stycken. Kan jag få jag har flugor till dig här. Det här är innanför din rutsa, det är flugor här, hittar dem. Men du får väl inte ta dem här, då? Nej, men gav vi dem. Ja, aha, men det var ju två, sa du. Här är det mer, William. Här har du mer. Massa, tre stycken. Ja. Fyra. En, två, tre. Jag vet inte hur många var. Det är fyra. Det är fyra här. Här har du två till. Jättemånga, ja. Men jag kan här. Droppa något till dig sen när vi kommer in i din zon, ifall du vill ha. Här har du inte. Vänta, jag vill inte ha. Nej. Vänta, jag kan, ifall du vill. Här är en till. Här är en till. Två till. Två till. Alltså, det är jättemånga.
Matilda är det. Är det mer? Eller har du mer? Var det alla? Då är det... Hur många har du? En... Jag har sex nu. Fyra stycken. Jag har sex nu. Det blir 10 stycken eldfrågor. Matilda, kan du ta med? Jag vill ha dem. Kan okay. du ta med dem in i min ruta? Ja, det kan jag. Jag kan det. Vi sticker in i min ruta. Oj då, jag tappar dem. Det brukar vara svårt att vara på. Okej. Då har du 6 stycken. Okej, jag lämnar min hunting och springer. Kom hit, William. Här. Här kan du droppa dem. Här in i min cirkel. Din nu är jag inne i min. Här inne i min zon. Jag har jättebra loot. Jag har en grön och en grön tack blå som går lila. Sen vill jag gå iväg och hämta min hunting. Det blir en tantning. Det har varit Marotas här. Så vad är grejen med att jag alltid möter Marotas? Det gör jag också. Vill jag komma? Känns som att Marotas han söker till mig. Men... Kom igen, helikoptern. Så. Men där, flyg över någon. Flyg över någon så kastar jag... Det är Marotas här. Det är Marotas. Det är den här nära. Och det är inte åt oss. Här kommer jag, ser den. Här kommer William. Vart? Jag har honom glida, han är här någonstans. Där är han, skjut honom! Och där, jag ser han. Varför switchar jag seat? Träffa han, correct. Nej, efter honom. En haj flyger! Hajen har på oss. Jag ser han. Han är på väg mot agency. Där ser han, skjut honom! Det här är värsta helikopterfighten. Skjut av! Åh, han är jätteblå! Det är till höger! Det är till höger! Jag följer efter mamma! Den här! Jag följer efter mamma! Den har vi gått på! Han har träffat mig. Jag har fått 2 stycken! Ah, han är cracked! Han är cracked! Snälla, dö inte! Han är jättecracked! Det är på 42. Åh, jag har material! Kom igen, bra. Skick dem. Okej, han stämmer till. Han stämmer till. Jag har inget material. Men han stämmer till uppe på berget. Han stämmer till uppe på berget. Va? Nu kommer du bli snipad. Tror jag. Jag ser inte vad han är. Jaja, nu är jag uppilad. Vart var han ens? Vi får inte ta hans slut. Men jag har inte gjort det. Jag håller på att göra det, men så kom på att jag inte rör plötsligt. Han är här. Han snor vår helikopter. Nej! Det är låg. Skjuta! Den ryker. Där, ja. Gick sönder. Han hoppar ur, han är vattnet. Jag ser honom. Det var han simmar. Vit. Han är uppe på land nu. Åh, det där var ganska nära. Han snodde vår helikopter. Han är typ bakom lossen. Kicka loss! Vänta, det där var det den snubben som vi jagade. Ja, det var han. Det var djurgösa innan. Fast William, du sa ju bara, han är cracked. Och sköt mot en annan. Jag följde efter en annan. Han som vi dödade. Ja, jag dödade det. Jaha. Men jag såg en som var... Ja, det var du också med ett jättejobb. Här är launchpad, du skulle kunna ta den. Oj. Det kan vi ha. Det var inte så kul, William. Jag är jättedåligt med material. Jag är också jättedåligt. Alltså det här var typ första gången vi var precis med varandra, eller hur? Det var första gången. Det som är exakt med varandra. Jag har haft att det var ett mellanrum, men inte precis med varandra. Hon snipade mig. Har du en bot? Nej, jag har en huntring. Jag har en lila bot. Nära. Det var någon som snipade mot mig.
De har snipers eller? Nej, men det är en annan person. Det är han är Frenzy. Och där. Alltså jag sköt på min vägg. Oh, det där var nära. Hur var inte det en träff? Åh, var inte den träff? Okej, det där var ganska långt. Men var han så nära? Nej, sen skjuter alltså, jag sönder. Jag träffar honom, men ändå. Jag har med, jag träffar också han. Riktigt, det är så nära. Men du, vi väntar, alltså, hur hans, han du väntar på hans tills han kommer in i stormen. Hur är inte han död, William? Alltså jag träff, alltså det var en träff och där. Nej, nu tror jag att det dör han. Åh oh, nej, nej, vi får inte ta så tre kill. Nej just. William. Du behöver medkit. Ja, jag skulle ta inte som du tog, men sen såg jag att du hade mindre än jag hade. Ja, det tänkte inte jag på. Vad tog du? Jag kollar på promo, vi behöver bomben. Så ska se ifall jag hittar medkit. Oj, pallar, jag behöver pallarna. Vill du ta pallarna? Ja, medkit, medkit, medkit. Material och pallar, nice. Jag har inte pallar och kikit på material. Ta medkit, jag vakter. Jag ska. Ta inte sönder den här lastbilen. Nej, jag vill krypa under den. Så, nu är jag under den. Kom du under den? Ja, jag vet inte. Jag kan gå in till kanten, William. Att jag kan gå in här. Nej, för, nej, förut kunde man det, men nu kan man inte det. Jag kommer ihåg när vi körde så här playground. Har du Aram, William? Aram, vad har du? Ja, jag kan droppa och splitta. Jag kan splitta. Jag är 35. Oh, nu är jag 91. Jag är 95. Det känns som att jag försöker komma på något tal. Är Aram och en fryslåda faktiskt. Jag fick 4 fries. Nej, men det kommer att spränga så här ju. Sprängs den inte för? Det är ett hår. Kul. Det tog ändå inte skada för jag satt på dem så det tog ingen skada. Vet du vad är det här? Kolla! Hä? Det här. Det tar mig inte att ta hon. Här är en sån där. Men den får vi inte ta. Just det, men... Nej, det får vi inte. Det är en fight, det är en fight. Det känns som att du sitter där. Ja. Så är inte den sitter. Det är vi mot 4. Det var, jag såg den glida. Vi får inte springa så öppet. Där är någon dött. Alltså vad, ammo springer där, nice. Det är någon där. Ska vi kampa? Kanske. Nej, men det... Okej. Vill du kan ju edita så du ser fighten som pågår. Ja. Edita allt du ser en gång. Vänta, vänta tills det är 2 kvar så kan vi gå fram. Nu är det 2 kvar. Ska vi vänta tills jag kommer hit? Vänta tills jag kommer. Jag tror att de fightas till 2 solostar, tror jag. Jag går ut. Vi är på den, vi går på dem nu, William! Ja! Attack! Vänta, har du launchpad? Har du launchpad? Jajamän, här har du. Där. Han är här nere. Jag landade i det här huset. Han är här, han är här. Okej. Han healar. Han healar i vattnet. Jag har ingen ljudskrik. Är det korrekt? Har du ett HP? Yes! Yes! Nu ska jag dansa. Vad ska jag dansa för dans? Jag sparar videon nu för